bara, okej, okay, så jag sitter på golvet nu för jag ville hinna spela in den här videon innan jag ska åka iväg. Och då hann jag inte liksom sätta upp kamera och grejer, så jag har ställt upp kameran på en Tom och Jerry kartong, ni vet de här kexen. Och två Depend lådor för att kameran ska komma upp lite, så jag sitter här på golvet och tänkte spela in. Jag har nämligen en haul-video idag. Jag var i Stockholm i helgen och var på konferens med mina bloggkollegor, eller med bloggen helt enkelt. För er som inte vet så bloggar jag för tidningen Daisy Beauty på deras hemsida. Så i helgen var vi i Stockholm helt enkelt och hade konferens och vi fick lite tips och tricks vad vi ska tänka på när vi bloggar och sådär. Och då fick jag även träffa mina bloggkollegor. Så vi gick till Sephora och vi gick till Kao Parfumeri. Och shoppade lite helt enkelt. Så jag tänkte att jag snabbt nu skulle visa er vad jag köpte när jag var där. Jag tänkte att vi börjar med Kao Parfumeri, för därifrån har jag två saker. Det första är en sak som jag har velat köpa väldigt länge, och det är en riktigt bra ögonfransböjare. De har ett märke där som heter Surratt. De hade jättemycket fina, spännande produkter. Och just den här ögonfransböjaren är tydligen så här superkänd. Den ska typ vara bättre än den här från, är det Shiseido som har den andra ögonfransböjaren som också är så här superpoppis. Jag kommer inte ihåg. Men den här ska tydligen vara skitbra i alla fall. Den vann Best of Beauty hos Allure år 2014. Så det säger väl en del. Kom så här jättefint förpackat i en liten låda. Och så öppnar man upp. Och så har vi ögonfransböjaren här i. Och den ser bara ut så här. Svart. Ganska så enkel. Testade den idag för första gången och den funkade väldigt bra. Bättre än den jag hade innan. Så ja, än så länge är jag nöjd med det köpet. Sen så fick jag som sagt med mig en till sak hem från Kao Parfumeri. Och det är deras egna lösögonfransar. Och de här var så jäkla snygga tycker jag. Jag tänkte att jag skulle försöka visa er hur de ser ut. Där har vi dem. Superduper fina. Men det värsta är att namnet på dem har ramlat bort. Så jag kommer inte ihåg vad de heter. Det fanns, jag tror det var fyra olika sorter. Superfina. Men det här var som sagt de jag gillade mest. Och jag kan inte komma ihåg vad de heter. Så jag måste ta reda på det. Då går vi över till nästa gottepåse. Och det är den från Sephora. Jag hade lite grejer som jag ville spana in på Sephora och så blev det även att jag köpte lite annat smått och gott. Det första jag köpte är den här. Det här är Sephoras egna Instant Nail and Cuticle Care. Och den här grejen tycker jag är så himla smart. Det här är alltså nagelolja på burk. Alltså varför har inte fler kommit på den här idén? Jag är totalt värdelös när det kommer till att ta hand om mina naglar. Och det beror främst på att jag liksom är för lat för att hålla på och liksom pensla och droppa. Eller vad man nu gör typ varje kväll. För helst kommer jag olja in naglarna varje dag. Men det är jag för lat för. Men med den här så blir det ju inte så himla jobbigt. För jag smörjer alltid in mina händer med handkräm varje kväll. Så nu har jag gjort så att efter jag smörjt in händerna med handkräm, så ber jag Marcus att öppna den här. För jag har för glidiga händer. Och så liksom bara stoppar jag i ett finger i taget. Tar, vad kan det ta, 30 sekunder. En minut högst liksom. Och så har jag oljat in naglarna. Utan att hålla på med liksom en liten glasflaska och hålla på. Jag tycker det är hur smidigt som helst. Får se om det ger något resultat på mina naglar. För som sagt, de är ju rätt risiga sedan innan. Eftersom jag är så dålig på att använda nagelolja. Sen köpte jag en del från Kat Von D, för det var liksom mitt huvudsyfte med att gå till Sephora. Eftersom Kat Von D är annars väldigt svårt att få tag på. Och senaste gången jag var på Sephora var när jag var i Rom. Och där hade de inte Kat Von D. Så där satsade jag på den här gången. Och då till att börja med så köpte jag foundationen. Det här är ju då Lock It Foundation. Och den här har jag hört jättemycket bra om. Testade den för första gången idag. Så det är den jag har på mig. Och ja, första intrycket var väl bra. Alltså det var inte så här, oh my god, this is amazing. Det var inte liksom fantastiskt. Men
Jag är inte missnöjd på något sätt. Och än så länge har jag bara testat appliceringen. Vi får se hur det håller och så under kvällen. Men som sagt, hittills så känns det bra. Om ni undrar varför jag kollar bort hit så kollar jag i en spegel här borta. Men som sagt, hittills känns det bra. Färgen var lite för ljus för mig just nu. Men jag har ju fortfarande kvar lite sommarfärg. Så jag tror att den här kommer bli perfekt i höst och vinter. Alltså när sommarfärgen försvinner. Jag köpte den i färgen Light 44 som är en så ganska kalltonad nyans. Sen så köpte jag en ny tattoo liner. Jag fick ju ett prov på den här sist jag shoppade Kat Von D. Och som ni kanske minns så älskade jag den eyelinern. Så det lilla provet har torkat ut eller tagit slut. Så jag kände helt enkelt att jag väldigt gärna ville ha en ny. Så där köpte jag. Och det är även den som jag har använt idag. Jag älskar den här eyelinern. Den är så jäkla enkel att måla med. Alltså den är grymt bra. Riktigt, riktigt bra. En till sak som jag köpte från Kat Von D var ett sånt här Everlasting Liquid Lipstick. Jag har ett sen innan och det är Lolita. Och det här är en av mina favoritformulas när det kommer till flytande läppstift. Särskilt när det gäller matta flytande läppstift. Så jag tycker de här är riktigt, riktigt bra. Så färgen jag köpte nu var självklart Lolita 2. Jag var tvungen att ha Lolita 2 eftersom jag hade Lolita. Så där ser ni den. Jag ville jättegärna köpa en annan färg också, men den var slutsåld. Så jag får köpa den en annan gång. Det här är även den som jag har på läpparna just nu. Det här är liksom en liten så varmare ton än första Lolita. Lolita är ju en riktigt så brun ton. Eller brun färg. Men med liksom, den här är också ganska brun, men den här är liksom en varmare ton till sig. Den sista produkten jag köpte från Kat Von D, det är en produkt som jag liksom har gått fram och tillbaka och känt liksom, ska jag köpa den? Ska jag inte köpa den? Jag vet inte. Och så när vi var på Sephora så frågade jag Camilla och Hilde, måste jag ha den här? För de vet ju att jag har ju väldigt mycket ögonskuggor sedan innan. Och de sa, ja, du måste ha den. Så ja, det var ju bara att lyssna och köpa den. Och det är då självklart Shade and Light Eye. Hittills så kan jag säga att jag är glad att jag köpte den. Jag använde den idag för första gången och jag blev jättenöjd. Skuggorna presterade väldigt bra och det är ju en väldigt fin palett alltså. Det är bara matta skuggor i paletten, totalt 12 stycken. De här tre är lite större, tanken är väl att det ska vara lite så bra basfärger som man kan använda. Mycket som övergångsfärger i globlinjen och så vidare. Och det tror jag absolut de kommer vara bra till. De här två, det är typ mina standardfärger att lägga som bas liksom. Alltså som grund i globlinjen. Så de kommer jag definitivt använda mycket. Annars idag så jag använder den här och den här idag. Och bara fixa den här sminkningen. Men som sagt, väldigt nöjd hittills och jag tror nog inte att det var ett onödigt köp. Så tack så mycket Camilla och Hilde för att ni övertalade mig att köpa den. Sen så köpte jag en gammal favoritprodukt som jag liksom inte har kunnat använda på väldigt länge. På grund av att jag har färgat håret. Och det är Gimme Brow från Benefit. Om ni har följt mig ett tag så vet ni att jag älskar Gimme Brow. Men jag har ju bara haft den i den alltså bruna, mörkbruna nyansen. Så nu köpte jag den i den blonda nyansen. För nu är jag ju faktiskt ljushårig. Och då fick jag den även i den här nya fina förpackningen. Den är ju riktigt snygg alltså. Testar den här för första gången idag också. Och jag tror nog att färgen passar bra. Jag har ju fyllt i brynen också så det var inte jättelätt att se. Men jag ska testa den här till jobbet imorgon. För det var främst där jag ville ha den till. Och kunna liksom bara dra i den här när jag ska till jobbet och slippa. För jag är alltid för lat för att fylla i brynen. Men det kan ändå vara trevligt att liksom ha lite mer definition. För annars så försvinner mina bryn helt och hållet typ. Sen sist men inte minst så köpte jag en till läppprodukt. Och det här är en läppprodukt som jag har velat ha hur länge som helst. Alltså jag tror jag har haft den här på min önskelista i typ 2 år eller något. Och varje gång som jag varit och tänkt att köpa den så har den varit slut. Men nu var den inte det, så nu slog jag till och köpte den. Den kom från NARS och det är deras Velvet Matte Lip Pencil. Och färgen heter Dolce Vita. Här ser ni den. Jag tror faktiskt att den här färgen kan vara ganska lik den som jag har på mig just nu. Men ja.
Där har ni den. Det är likt. Ja, det är ganska likt. Men där ser ni den i alla fall. Den ser superfin ut och som sagt, jag har hört så himla mycket bra om den här. Det var ju därför jag ville ha den från början. Och det här var alltså det som jag köpte när jag var i Stockholm i helgen. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om videon. Om ni har gjort det så får ni jättegärna ge en tumme upp såklart. Men väldigt gärna kommentera också. Så ja, det var allt för den här gången. Ha det så jättebra och sen så hörs vi i nästa video. Hej då allihopa!